I förra avsnittet seglade vi västerut genom Korintkanalen. Traffic control. This is sailing vessel Lyra, over. Och sen under Patrasbron för att nå fram till Lefkas där båten ska upp på land. Och i det här avsnittet kör vi igång. Lyra kommer upp på land och vi börjar jobba. Bland annat är det dags för en riggcheck och vi börjar laga en spricka i skrovet. Och det största arbetet påbörjas. Att försöka få ner vårt roder så att vi kan byta roderlagren. Allt det här kommer vara lätt att lossa för det har vi redan lossat en gång tidigare för ett år sedan. Ja, så det vet vi att de kommer lossa allting. Ja. Så det är bara bromslagret där nere som är kanske problem. Spoiler alert, det blir ett problem. Häng med på äventyret och lämna gärna en kommentar om du har erfarenhet av den här typen av roder. Men nu kör vi igång. God morgon på er! I det här avsnittet ska vi äntligen plocka upp båten på land och börja förbereda henne för vår Atlanten-segling. Vi håller just nu på att vänta på bekräftelse på vilken dag vi ska få lyfta. Vi befinner oss på Lefkas i Nidri där vi har tänkt att lyfta. Och under tiden här som vi väntar på bekräftelse så håller vi på att greja med en massa andra saker. Så nu ska jag ta och hissa upp Leo i masten för att göra en riggcheck. Så vi börjar där. Redo? Vi gör en riggcheck då och då. Vi bytte vår stående rigg när vi var i Sverige för att känna oss trygga inför kommande oceanöverfarter. Men vi vill ändå hålla koll och se så att inget slitage har uppstått eller något annat som potentiellt kan leda till problem. Jag börjar med att hissa upp Leo i masttoppen. Det är svettigt för oss båda och en bra motion i värmen. Väl uppe i toppen tittar han bland annat på alla infästningar till vanten. Han tittar efter rost och andra eventuella skador. Sakta men säkert firar jag ner honom bit för bit. Och Leo följer vanten hela vägen ner och letar efter eventuella fel. Vid spridarna och infästningarna tittar han extra noga. Hela vägen. Men nu är det äntligen klart att vi får lyfta om ett par dagar.
Och förhoppningsvis också då droppa rodret samma dag eller dagen efter. Det är lite det som är det stora jobbet vi behöver göra, att få ner rodret och byta roderlager. Så det är skönt att ha det bekräftat, så nu kan vi äntligen sätta igång och fortsätta förberedelserna här inför att stå på land. Så nu ska vi sätta upp lite olika kapell på våra vinschar och ja, lite sånt, och ta ner våra segel så att de inte står och får onödigt mycket UV-ljus på sig här under de veckor vi kommer vara på land. Det är ju alltså 38 grader här, nu ser jag nog väldigt blank i ansiktet. Det är extremt varmt. Så vi försöker jobba på morgnarna här, och medan det är någorlunda skaplig temperatur, och så får man vila mitt på dagen och så fortsätta jobba sen på kvällen. Ja, så det är det vi fortsätter med här nu. Seglarna står näst på tur. De senaste åren har flera olyckor med roder inträffat, och därför är det viktigt för oss att verkligen se över konstruktionen och byta våra roderlager innan vi ger oss ut på de stora haven, med Atlanten i sikte inom bara ett par månader. Det har dessutom blivit krav från försäkringsbolaget att roderlagren ska bytas ut innan vi korsar Atlanten. Men låt oss nu börja med seglarna. Att vika ett segel ombord kan vara lite lurigt. Framförallt för oss som har mycket saker som fändrar och jollen på däck. Men skam den som ger sig, och vi gjorde så gott vi kunde. God morgon på er. Nu är dagen här för vårt lyft. Det känns spännande och bra. Vi ska lyfta om ett par timmar här. Och vi hoppas att vi kommer kunna droppa rodret redan idag, så att vi kan börja jobbet med att tillverka ett nytt roderlager och se hur det ser ut där inne. Så att vi ska bara dricka lite kaffe, käka lite frukost, och sen så ska vi tömma akterhytten på våra sängkläder och så vidare. Vi får sova i fram så att vi kommer åt vid rodret och styrningen. Så att det blir en lång och varm dag här, tror jag. Är du redo? Ja. Rätta. Styrningen och roderstocken, alltså de saker vi behöver komma åt för att kunna ta ner vårt roder, finns längst bak i akterhytten där vi normalt sett sover. Nu gjorde vi dock i ordning för att istället sova i förpiken, så att vi helt enkelt kan vända upp och ner på sängen längst bak. Dags att redan nu förbereda det vi kan för att kunna ta ner rodret. Den. Vänta. Ja, hela den autopilotsarmen. Ja. Hela kvadraten. Och det är de skruvarna där, ja. Vänta. Och så rodertätningen där nere. Här mellan dem, är det rodertätningen det? Ja. Den här? Ja, den övre. Den? Ja. Och den topplagret. Den ska också väck för att få bort rodret. Och sen bromslagret där nere. Ja. Och det är den vi är lite oroliga för. Ja. Jo. Hoppas det var smidigt då. Ska vi mäta det här då kanske? Ska jag hämta måttband? Precis. Och det är ju hur mycket axeln går in i båten. Var det ett måttband eller räcker man tumstock eller? Det beror på vilket som. Konstigt. Ja, jo, det är
Har du läckt från autopiloten? Jag försökte så inte aldrig. Lyser rakt på mig. Jaha. Ska jag hämta en? Nej, du har en trasig. Nej, det är bra. Jag tänkte på hur illa det var för ett tag sedan. Det måste ju vara för att det var kallt och det måste jag svält liksom. Ja, kanske. Det är roligt att se mina gamla pyjamasbyxor komma till användning. Bra trots. Ja, vi ska typ ha 40 under. Ja. Så man då lägger en klossa med 20 under. Ja, då borde det. 60 upp. Det är mycket att tänka på och lista ut för att försöka göra processen så smidig som möjligt. Vi har efterforskat mycket om konstruktionen och tror att vi har bra koll på hur allt sitter ihop. Men trots det visar det sig bli något krångligare än förväntat. Allt det här kommer vara lätt att lossa för det har vi redan lossat en gång tidigare för ett år sedan. Ja, så det vet vi att de kommer lossa allting. Ja. Så det är bara bromslagret där nere som är kanske problem. Och det är för att vi aldrig har lossat den innan. Ja, precis. Ja. Ja, det blir spännande att se då. Kommer du lossa den tror du eller kommer det vara de där nere? Vi kanske provar, det beror på Ja. hur det går. Precis. Ja. Vi har att göra. Nähä, aj då. Att ta upp båten på land tycker jag alltid är lite nervöst. Den ska ur sitt rätta element och inget får gå fel. Vi satt därför och spanade för att se hur proceduren går till här. Det är små båtar detta dock. Vi fick reda på att deras brygga tyvärr inte var på plats och att vi därför i princip skulle köra rakt upp på släpet. Och så blev det vår tur. Och för att göra det lite mer spännande insåg vi att vi hade fått sidvind utan extra kostnad. Så det här är alltid så nervöst. Det gick jättebra allting än så länge. Ja, Leo körde rakt in i klykan där, snyggt i sidvind. Och de verkar kunniga och bra så att det är skönt. Men ja, alltid lite nervöst. Jävlar vad det skungar. Killarna på varvet var superproffsiga så vi hade inget att oroa oss för.
De har även varit otroligt hjälpsamma framöver, vilket ni kommer att få se i kommande avsnitt. Vi kan varmt rekommendera Conidaris Boatyard i Niddry om man behöver ta upp sin båt på land i det här området. Vart är det någonstans? Där. We have 60 items to our problem. We're stuck here. Ah, okay. That's a lot. Opa. That's a logo. Yeah. Ja, du tänker att man ska kunna fånga det så typ? Okej, så här sitter alltså 2 skruvar som man absolut inte ser just nu. Och samma på andra sidan. Där 2 stycken skruvar som måste ut. Ja, så det blir mitt jobb att försöka få loss, inte få loss skruvarna, men få fram de här skruvarna så att vi kan se om vi kan få loss dem. Att skrapa bort färg och havsäckelpäckel så att vi förhoppningsvis då kan få loss dem och på så sätt sen då droppa rodret. Men det är det här vi är lite oroliga för då. Så att ja, det är bara att sätta igång. Det blev väldigt bra allting. De satte upp oss ganska så högt. Högre än normalt. Och det är ju för att vi ska få extra utrymme under rodret så att vi kan droppa det enklare utan att behöva lyfta upp båten. Så det tror vi också blir bra. Mina föräldrar kom förbi och hjälpte till att få ner ankarkättingen så den ska spolas av. Båten ska också givetvis spolas av, den ser ju hemsk ut under till. Så att man är alltid nervös för att lyfta upp båten. Men egentligen så gör man ju inte så mycket under själva den processen. Det är ju nu, vårt jobb, vårt arbete börjar här med att stå på land. Så nu kör vi! För att kunna ta ner rodret kommer vi behöva ta bort hela den här bromsskon, men det har vi inte insett än. Vi tror vid det här laget att det kommer att räcka med att ta bort bakstycket och är därför fortfarande lyckligt ovetande om vad som komma skall. Den andra är ju en skruv. Jag tänkte jag kanske ska hämta den lilla kroken. Få ut det sista, eller? Ja, fast den lappar igen, eller? Kanske kan skrapa lite mer på den för att få bort. För den hade rätt mycket gojsimojs i sig. Jag kan skrapa lite till. Här har den så specialskruvar också som vi... Ja. Så där då hörni, uppe på land, det gick jättebra allting. Proffsiga killar, Leo är proffsig, så att det gick ju hur smidigt som helst. Alltid är man nervös när båten ska upp på land för det känns inte helt naturligt. Så ja, skönt att vara uppe. Vi fick som ni såg loss skruvarna på rodret. Så det var väldigt skönt. Nu vet vi bara inte exakt hur det kommer gå till när vi lossar på allting. Så att det är väl det som blir det kommande projektet. Och plasta igen en spricka vid bogpropellen när vi körde på en stock eller ett träd rakt in i sidan i Italien. Det låg och flöt jättemycket skräp i vattnet och det kom en stock farandes mot oss. Så fick vi en spricka där, så det måste vi laga. Jag ska filma det imorgon så att ni får se. Klockan är typ 6 på kvällen. Vi har inte riktigt slutat här än, men jag ska sluta filma för nu och så fortsätter vi
alldeles strax. Imorgon bitti ses vi igen. God morgon. Oj gud, jag har precis gått upp. En ny dag på båtgården. Det är lite molnigt idag. Och det passar oss ju utmärkt så att det kanske är lite svalare än vad det har varit. Så det är super. Leo var uppe med tuppen, som ni såg, för att börja förbereda vid bogpropellertunneln, att plasta där. Det behöver ju göras när det är något svalare. Så vi har lite bättre tid på oss. Och så har vi fått att de ska komma och hjälpa oss att droppa rodret idag. Så att vi håller tummarna att det stämmer. Så vi fortsätter fullt ös här. Livet ombord när båten står på land är annorlunda. Det mesta handlar om jobb och våra rutiner ändras. Vi använder inte dusch och toaletten ombord och för att spara på vattnet från vår watermaker diskar vi i land. Allt blir lite svårare och mer intensivt. Och det är tydligt att både Lyra och vi trivs bättre i vattnet. Leo använder ett polyesterspackel för att laga sprickan vi fick vid bogpropellen. Det här behöver sedan slipas och behandlas innan det kan målas. Men sen var det dags att ta tag i det riktigt stora projektet. Vi fick kalla in experthjälp i form av min pappas italienska vän, Marco. Dobbiamo vedere il diametro di qua, devo pulire anche di qua per vedere se è più piccolo. E allora hanno messo Marco har jobbat med båtar och båtrenoveringar i hela sitt liv och kom att bli en ovärderlig hjälp. Det är också här någonstans vi inser att hela bromsskon måste bort. Och det väcker givetvis också frågan, när vi väl fått ner det, hur ska vi få tillbaka det upp igen? Att försöka borra ut de här stängerna som håller skon uppe visar sig lönlöst. Vi tänker om och inser att här krävs det muskelkraft. Dags att ta fram släggan.
Och till slut gick det. Alla stänger ute till en kostnad av mycket ömma muskler. Skon är dessutom limmad på plats, så nu är det dags att börja bända. Vi inser igen vilket jobb det kommer att bli att få tillbaka hela det här projektet på plats. För att hjälpa oss att faktiskt få ner rodret kom min pappa och Marco tillbaka. Och det kan vi säga var tur. Vårt roder är ingen lättviktare. Och där kom äntligen bronsskon av. Nu har vi bara själva rodret kvar. Bit för bit lyfter killarna upp rodret och jag plockar bort blocken under för att få rodret längre ner. God morgon på er. Dag 3 är det väl på land nu. Och vi fick ju ner rodret igår. Det var en jäkla lättnad. Gud vad vi fick kämpa. Vi höll ju på och försökte borra ut de där, vad kallar man det? Det är inte skruvar men bultar. Men till slut så blev det ju bara, Leo bara insåg det måste finnas ett bättre sätt att göra det här på. Och det var då jag åkte och köpte en slägga. Och ja, vi hamrade ut dem till slut. Och jag ska väl egentligen inte säga vi, utan det var 5 bultar. Och Leo slog ut minst 4,5. Kanske 4 3/4 och jag typ 1/2 eller 1/4. Så vi fick ut det och sen fick vi ju hjälp av min pappa och hans kompis Marco. Som är jätteduktig på båtar. Att få ner rodret. Så att det är väldigt, väldigt skönt. Nu håller Leo redan på uppe med tuppen som vanligt. Och slipar av det han spacklade igår vid bogpropellertunneln. Och så ska vi ju få ut själva rodelagret. Och så imorgon tror jag det blir så kommer vi ta bilen och köra för att få nya lager tillverkade och nya sådana. Jag vet inte vad jag ska kalla det, men bultar eller de vi slog ut ur den här skon då igår. Så det är där vi befinner oss just nu, men först kaffe. Man ser det, vad heter det, mörka ringar under ögonen här redan. Men igår var det blåsigt i alla fall så det har varit svalt. Lättare att jobba, lättare att sova. Väldigt skönt. Tack för att du har tittat. Lämna gärna en kommentar om du har gjort något sånt här jobb tidigare. I nästa avsnitt fortsätter våra båtjobb, så glöm inte att följa oss för att inte missa de kommande avsnitten.